Nummer 6, äh, rita en linje som går igenom punkten 1 och 4, äh, M äh, negativ 1 och 4 och har lutningen negativ 2. När vi har K som är negativ 2, det betyder att varje steg till höger så går vi ner, två steg betyder det. Så Ska vi kolla, jag har en graf där. Så Det första är negativ 1 och 4, Där är den punkten. Och varje steg till höger som ni ser nu så kommer jag få punkt. Varje steg till höger så går jag ner därför det är negativ Om det är positivt så går jag upp. Som ni ser nu, är är den punkt, linjen som vi pratar om. Så om jag sätter in dem tillsammans så är de i samma linje allihopa. Det är mitt linje. Eller dit linje eller vårt linje. Din linje, inte ditt. Oh, svensk grammatik.